This mentions a spell that puts trolls to sleep. And a magic relic that acts as a sort of counterspell. Du, det lät som en spell jag vill ha. Undrar om de här trollen, här stenarna, kommer börja leva nu. Det tror jag att de kommer göra. 3 och ett troll. Ja, ja, kolla. Tror du verkligen att de har gömt en kista bakom en sån där superdörr? Gratis loot, va? Gratis loot bakom en låst dörr. Shit, vad nice. Vad menar du allvar? Vad menar du allvar? Va? Det är bullshit ju. Jag var 100% säker på att de här skulle slå mig i ryggen. What? Varför hade de gömt den här kistan bakom den här superdörren för? Det var helt orelevant eftersom att jag har nyckeln till dörren. Då är ju dörren helt orelevant. Och så har de lagt kistan där bakom. What the fuck? Nu måste ju de här trollen leva ju. Vad fan? De där jävlarna litar jag inte på, det kan jag säga. Undrar jag om den här Lauren här, för han, den här Lauren, då började ju Mimir snacka någonting om. Okej, men det får vi komma tillbaka till sen, för jag tror att jag kan göra någonting så de här trollsen kommer i liv. Men nu, let's continue.